kom det upp och det kändes som det bästa alternativet. Det här är ett projekt jag har gjort nu under mina 2 veckor här på ATP. Vi har EQ-at den, lagt på en overdrive, filter, bit crusher, distortion, en till EQ, 3 reverbs och en sidechain. Kicking kanske? Det är fet. Men det blev ganska fet. Det var allt jag hade att visa.